Välkomna Jennifer och Amanda till det här skolwebinariet. Tack så mycket. Kan inte ni förklara vilka ni är? Presentera er. Jag och Amanda, vi studerar till att bli slöjd- och bildlärare på Göteborgs universitet. Och nu är vi inne på vårt sista år. Så vi går helt enkelt i samma klass. Mm. Och ibland så när vi har pratat med varandra så ser jag att det står Göteborgs universitet och så står det HDK Valand också. Mm. Vad är det för något? Hur funkar det? Lärarprogrammet är liksom utspritt på så många fakulteter här på Göteborgs universitet. Så vi läser ju många kurser på pedagogen, men så har vi också de kreativa ämnena som slöjden och bilden på HDK och Valand som är högskolan för design och konsthantverk. Och Valand är då den konst, mer frikonstbiten där de har. Ja, där har numera är det ju en och samma konstnärliga fakultet. Ja, det är det. Mm. Okej, men då förstår jag lite mer. Ni har ju blivit inbjudna till det här seminariet. Det är jätteroligt att ni är med. Dels för att det är roligt att prata med blivande lärare. Men särskilt just med er därför att ni ju faktiskt har skrivit om det här med samarbetet mellan skola och museum. Eller hur? Jajamän. Så hur kom det sig att ni valde att skriva en sån uppsats? Ska du eller jag börja? Man kan väl säga att det här är vårt första examen, eller vårt första arbete vi skriver, uppsats av två. Man kan väl säga att det hela började med att vi på vår bildlärarutbildning hade ett samarbete med Göteborgs konsthall. Som var väldigt trevligt. Och där blev vi väldigt inspirerade till det här med hur vi då som framtida lärare ska kunna ge våra framtida elever öppna dörrarna till museets magiska värld och få dem att uppskatta museerna precis så som vi gör. Mm. Precis. Vad är den heter er uppsats, Amanda? Vad har den heter, har så rolig titel? Ja, den har det är inspirerat av HDKs motto, tror jag det. Och då heter den Konst och lära ger gunst och ära. Museum som lärande resurs och pedagogiskt rum. Och vi blev ju lite ihopmatchade för att jag kommer väl från övertygelsen att konst och slöjd kan närma sig också. Och du visste redan Jennifer att du ville skriva om museum. Ja. Men så blev vi ihopmatchade. Mm. Mm. Och då gjorde ni, jag har ju läst den här uppsatsen och den är ju baserad på litteraturstudier. Kan ni berätta om varför ni gjorde det valet och hur ni bar er åt? Vi ska ringa in vad ni kommer fram till också, men jag är lite nyfiken av liksom själva formen. Ja, vi hade ju inte så mycket val. Nej, det är ju så, i första examensarbetet så måste det vara en forskningsöversikt. Och ganska snabbt så märkte vi ju att området där slöjd och museum möts är i princip obeforskat. Det var ett tidigare examensarbete på ämnet. Så ja, det blev ju, vilket bara gjorde det ännu mer spännande. Mm. Och hur gjorde ni då? Ni gjorde sökningar och ni tog biblioteket till hjälp. Eller hur var ni råd? För nu hittade ni ett arbete om just slöjd. Men uppsatsen som vi ju pratar om nu, den innehåller ju lite mer än en referens, tänker jag. Mm. Så ni måste ju ha burit er åt på något sätt för att hitta i alla fall andra intressanta ingångar. Ja, vi hade lite olika söktekniker. Framförallt har vi ju utgått från universitetsbibliotekernas databaser.
Men sen så hittade jag också en kurs i konstpedagogik som Umeå har. Och där hittade vi hur mycket litteratur som helst som var kopplat till det här. Och utifrån det kunde vi göra kedjesökning i deras referenslistor och så vidare. Snöbollseffekten kallas det. Det känner jag igen. Just när det är ett område där det är lite spretigt. Liksom, att man får titta i andras arbeten och se om man kan hitta något bra där. Mm. Ja, och nu finns ju er uppsats och det finns ju faktiskt en litteraturförteckning. Så att man kan använda den i sin tur och titta vidare. Ja, men ska vi ringa in det här lite då? Vilka frågeställningar hade ni i det här arbetet? Hur gjorde ni sen då? Vad utgick ni ifrån? Ja, vi utgick ifrån tre frågeställningar. Man kan säga att vi ville börja liksom, eller vi ville hitta frågor där vi fick liksom svar på tre, ringade in tre grejer. Det var antingen lärarens, eller pedagogen och lärarens perspektiv, barnets perspektiv och liksom, ja, men skolan i helhet. Och då utformade vi tre frågeställningar där. Vilken samverkan finns för... Gud, nu kommer dyslexi Jennifer in här. Och vill du att jag ska läsa? Efter. Ja, vill du läsa? Tack så mycket. Ja, jag kan läsa. Ingen fara. En sekund så ska jag ta det. Då är vår första frågeställning var, vilka förutsättningar finns för samverkan mellan skola och museum? Och andra frågan är, vilka uppfattningar har lärare och museipedagoger om samarbetet dem emellan? Och vilken påverkan och betydelse har museibesök för elevers lärande? Och den sista frågan hade vi svårast att svara på. Mm. För där finns det extremt lite forskning. Där finns det väldigt lite forskning. Det kan man läsa i er rapport. Eller er uppsats. Men om vi stannar lite vidare. Vi kan återkomma till det. Liksom, vad man skulle kunna göra vidare. Men om vi backar tillbaka där. Och det här med förutsättningarna till exempel. Mm. Vad såg ni där? Ja, vad såg vi där? Ja, mycket hänger på eldsjälar kom vi väl väldigt mycket fram till. Att det, ja, det var väldigt många rapporter som nämnde det. Olika museer, science center, verksamheter, hur det både är eldsjälar där men också i skolan, framförallt kanske också i skolan, att det... Det kräver ju ett engagemang att knyta kontakter och att hitta varandra och att kanske till och med få med eleverna liksom på den här utflykten och se sambandet i sin undervisning med det som museerna har att erbjuda. Ja, det var nog väldigt mycket, mycket det. Mm. Många rapporter kommer ju också fram till att det behövs liksom kulturpolitisk stöttning för det här och att det behövs bättre struktur så att man når varandra. Mm. Så att det inte ska vara så beroende av enstaka engagerade människor kanske. Precis, precis. Ja. Och så att det inte ska heller bero på vad man har för ekonomiska eller geografiska förutsättningar som skola. Mm. Det finns ju en del föreställningar om att det kanske främst är, i alla fall så hör man det ibland, att det främst är lärare i SO-ämnen eller till exempel historia som använder museer i sin undervisning. För att man tänker att det ligger nära mellan ämnena på något sätt om man pratar om kulturhistoriska museer. Mm. När vi på Riksantikvarieämbetet undersökte det här med och intervjuade lärare för några år sedan, så visade det sig att det var inte riktigt bilden som vi fick av de intervjuerna. Utan att det istället var till exempel språklärare var ganska frekventa användare av åtminstone material från museerna. Mm. Ni utbildas ju i två andra ämnen, varken SO eller språk, utan ni har bild och slöjd som era ämnen. Vad tänker ni om möjligheterna i de ämnena att använda museer?
Oändliga. Och verkligen oändliga. Det finns ju hur mycket kopplingar som helst när man börjar tänka utanför boxen. De här arkiven är ju fulla av superspännande säkert hantverkstankar, hur man byggde saker förr i tiden. Det kanske finns någon gammal, jag vet inte. Det är svårt att dra exempel ur bakfickan, men ja, man kan ju inspirera eleverna i gamla korsstygnsmönster från Dalarna. Eller liksom, det finns ju framförallt typ så här, ja, men konstmuseet är ju så given koppling på något vis. Att där kan man hitta referenser att arbeta vidare med i både bilden och i slöjden. Men de andra museerna har ju också... Ja, kopplingen finns liksom överallt. Allt som är gjort. Och ändå sa ni att det var väldigt lite forskat kring just det. Var det så? Mm. Mm. Det stämmer. Så där finns det ju något för er att göra då? Mm. Ja. ja. Men när det gäller bildämnet borde det ju finnas lite mer. Föreställer jag mig i alla fall. Att det finns flera konstmuseer och bildlärare som har samarbetat. Jag vet inte vad ni kunde se i er litteraturuppsikt. Av vår egna erfarenhet så stämmer det ju överens. För det är ju via bilden som vi har haft det här samarbetet med Göteborgs konsthall. Och sen så hoppas vi att det kan bli något liknande i slöjden också. Mm. Vad tänker ni... Om det nu inte är så mycket, ni spontana reaktionen från er var ju så här, det finns oändliga möjligheter. Det var liksom svårt att liksom börja sortera bland exemplen. Mm. Vad är det som gör att det ser ut så här? Vad är det för hinder, tänker ni? Har ni upptäckt hinder eller kan ni hitta hinder i det ni har läst som kan förklara att det är så här? Ja, det är väl det här med att lärares tid kanske är lite begränsad. Det är många lektioner och planeringar som ska göras om man vill så mycket. Men tid och kanske då också som Amanda pratade om innan, det logistiska runt det. Organisatoriska svårigheter. Faktorerna spelar ju in. Mm. Jag tänker också det här är inte någonting som vi hittade i forskningen, men som jag tänker själv att just den grejen att vi tänker så kategoriskt att så bild och konstmuseer hör ihop och historieämnet och arkiven hör ihop eller att naturämnet hör ihop med Science Center, det är också en grej som liksom hindrar oss, tror jag, mentalt att liksom gå utöver det. Att man kan hitta kopplingar ändå. Man tänker för snävt på något sätt. Ja, det tror jag. Mm. Hur är det när ni tittade på det här? Hur ser det ut i, ja det vet ju ni för ni håller ju på att utbildas just nu. Hur ser det ut i skolans styrdokument är ju väldigt viktiga för alla som jobbar med skolan. Hur ser det ut där som stöd i det här samarbetet? Mm. Alltså där finns det ju inte direkt uttalat någonstans utan det blir ju en tolkningsfråga för lärare. Nu kommer inte jag ihåg vilka på rak arm vad vi tog ut från styrdokumenten. Har du det ungefär? Vi hittade ju... Men bland annat... förlåt. Nej, men jag... Om du letar så kan jag säga det jag kommer ihåg på rak arm. Och det var ju bland annat där att skolan ska faktiskt involvera elever så att de har kännedom om stadens kulturutbud eller samhällets kulturutbud. Det är ju en sak som man kan tolka som att vi ska faktiskt ha att göra med museer. Sen så vad var det mer?
Ja. Nej, men ja, som du säger, just ordet museum finns ju kanske inte uttalat, men det finns kopplingar där de pratar om, liksom, om en kulturarv och att man ska ha kännedom om om en kultur och livsvillkor och om en hur det har sett ut och att man på så vis kan man om en dra kopplingar till museum och dess roll. Men det handlar ju om att, ja, att tolka åt det hållet. Mm. Vilket vi gör. Mm. Ja, och där finns det kanske tydligare. Jag tror inte heller det står uttryckligen någonstans. Ni ska gå på museum i styrdokumenten. Men däremot så kanske det är lättare i vissa ämnen att hitta skrivningar som man liksom känner sig hemma med. Som en som jobbar på museum eller arkiv. Medan det kanske är längre bort i andra ämnen då. Men ni verkar i alla fall väldigt liksom, positiva till själva idén. Att kunna jobba med både slöjd och bild. Och använda er av museer och arkiv och liknande institutioner i ert framtida jobb. Få se vad... Men ni får till. Det blir ju jättespännande. Mm. Ni blir ju som då nästan ny mark när det gäller slöjdämnet i alla fall. Mm. Var det något som förvånade er när ni skrev det här? När ni gjorde den här genomgången? För ni har ju gått igenom en hel del som finns i alla fall skrivet när det gäller samarbete mellan skola och museum. Jag var ändå lite förvånad att det enda gången slöjd ens nämns så är det faktiskt er rapport. Och det är i Riksantikvarieämbetets rapport alltså. Det var jag lite förvånad över. Om man jämför med de andra rapporterna vi har läst. Vad tänker du, Jennifer? Eller jätteomställigt. Ja, men om jag bara ser tillbaka till hur jag... tänkte kring våra frågeställningar innan, eller liksom när vi precis började och inte hade hittat information än och börjat kolla i styrdokumenten. Så apropå det här med styrdokumenten så trodde jag att det fanns en tydligare koppling till hur man i skolan arbetade tillsammans med museum. Kanske för att jag själv älskar museum och tycker att det borde vara en självklarhet att knyta an ja, men allt det som har gjorts genom århundraden med det som framtida elever ska skapa i framtiden. Det känns som en bara väldigt givet, men det, där blev jag ja, väldigt överraskad. Ja, det var och att mycket hänger på de här eldsjälarna. Det med samarbetet och hur man hittar varandra. Det finns ju olika plattformar där man kan mötas har vi hittat. Men frågan är hur lärare där ute som är väldigt inkörda i sina rutiner. Hur mycket de faktiskt söker och tar del av det här. Det vet inte vi. Men det ska bli väldigt intressant att se sen när vi kommer ut i arbetslivet. Till hur våra framtida kollegor arbetar. När ni själva befinner er i skolverkligheten. Mm. Vilka möjligheter det finns. Mm. För det är ju ett vittnesbörd som vi får hela tiden. Om lärarnas kringskurna tid och så. Och därför har ju vi pratat mycket i den här seminarieserien. Om hur man kan som museum eller arkiv eller världsarv. Eller en annan typ av aktör. Hur man kan liksom. Verkligen försöka underlätta så mycket som möjligt för lärarna så att det ska bli så lätt som möjligt att ta del av det erbjudande och den resurs som liksom ändå finns som är menad att vara för skolan. Hörrni, det här med elevers lärande, det skrev ni eller det sa ni här inledningsvis när vi pratade om era olika frågeställningar att det fanns väldigt lite forskning kring det. Är inte det lite konstigt? Eller är det självklart att det ska vara så? Nej, men det är väl på grund av att man lite tar för givet vad det ska ge och att det är bra. Liksom.
Men det hade ju vi gärna sett att det forskades mer på. Att vad ger det faktiskt? Vad är skillnaden på att studera liksom i skolan eller i en alternativ lärmiljö som museum? Mm. Ja. Precis, för det är ju ett starkt argument ju, för att använda sig av den här typen av resurser. Att det främjar lärande, som ju är skolans mål. Mm. Och det finns ju undersökningar som visar det, men de är ju, vi har också tyckt att de var ganska få. Mm. Så det är väl någonting att vi har ju den här jättebra boken av Ann Bamford som vi inte hann ta med ens i vår forskningsöversikt. Men som verkligen visar att det gynnar det estetiska. Liksom, och att man har sådana här projekt är jätteviktigt. Mm. Och samarbeten. Så där fanns det i alla fall någonting att hålla i handen om man skulle vilja jobba just med estetiska ämnen då. Mm. Ja. Om ni skulle skicka med någonting till den som vill arbeta med skolan som målgrupp. Mm. Från det ni har gjort och läst och undersökt och det ni lär er. Vad skulle det vara? Alltså något som vi har spånat på är ju liksom en form av drömscenario om hur era verksamheter där ute kommer i princip och raggar upp oss på APT:n. Men om det är faktiskt möjligt är ju en annan fråga. Men det hade ju, jag tänker att lärarna som är där ute i skolorna runt om i Sverige är ju antagligen jättesugna på att göra samarbeten, men vet inte hur eller ja, hur man ska få det liksom att funka i verkligheten. Och att få liksom en liten inspirationssnack och försöka se de här kopplingarna. Det tänker vi hade kunnat öka samarbetena. Mm. Vad säger du, Anna? Lärarträffar på skolan så att lärare inte kan värja sig. och sen så, som vi också var inne på där, att tänka lite utanför boxen och inte att det inte ska vara så kategoriskt vilka som hör ihop och vilka kopplingar man kan göra. Det är väl det. Mm. Ja. Då ser vi vad som händer i framtiden och så får vi hoppas att ni lyckas förverkliga de här tankarna som ni själva har fått i ert framtida läraryrke. Tusen tack för att ni pratade och presenterade här idag. Tusen tack.